Sven Plex Pettersson, när såg du ditt första Vasalopp? Det var faktiskt 1961. Först 1961, säger jag. För jag hade ju tänkt vara där långt tidigare. Jag såg, eller hörde om Vasaloppet första gången 1936 genom Sven Jerring. Då vann en Limabo som hette Sven Hansson. Jaha. Hur många var med då 1961 när du såg det första gången? Ja, det var tredje gången. Det var över 1000 deltagare. Första gången det skedde var 59. Och Vasaloppet var då en enda gång, ett lopp om året, bara för män. Och nu är det en hel svensk stad som sätts på skidor under den här Vasaloppsveckan. Det är nästan en obegriplig utveckling. Jag tyckte ju 61 att det räckte gott och väl med ett enda lopp. För det var så fascinerande. Och man tänkte på den där söndagen långt i förväg. Men idag så är ju en hel vecka fylld av evenemang. Och alla smaker är ju faktiskt tillgodosedda, kan man säga, för båda könen. Mm. Och det är ju en fantastiskt skicklig utveckling som har skett tack vare energiska arrangörer. Det betyget måste man ge både Sälen och Mora. Vart kommer utvecklingen att ta vägen nu? Ja, det är ju en intressant fråga. Man kan väl hoppas att genom god marknadsföring man kan hålla den här nivån mellan 35 och 40 000 deltagare under den här Vasaloppsveckan. Att man kan hålla sig där, att ytterligare få dit mera folk. Ja, det ska i så fall vara genom en sån sak som har visat sig ha en storartad utveckling hittills. Stafettvasan tänker jag på. Den kan ju möjligen dra till sig ytterligare. Men jag ser ingen annan möjlighet att man ska kunna spränga 50 000 gränsen. Det ser jag inte. Jag vet att många som upplever Vasaloppet från TV-stolen. De säger att de kan inte tänka sig starten utan din röst. Ja, det är ju vad konstigt. Tänker du när du hör sånt? Det är ju konstigt. Man har ju blivit lite museiförmål där. Du måste ha någon favorithändelse eller löpare eller incident eller någonting som fastnat hårdast på din näthinna. Det är klart att jag som Lidingöbo kommer ihåg 1988 när bröderna Blomqvist vann. Jag kände det ju sedan små pojkar. Och att få vara med den dagen när de tillsammans och med kranskullan i brudstol åkte över mållinjen. Det var någonting alldeles fantastiskt. Då dunkade ju hjärtat alldeles särskilt starkt.